Det är alltid jobbigt att börja. Jag är ju här hos min svärmor som var med i avsnitt 2 på Spökpodden som vi handlade om Ronnums herrgård, där vi tog lite kontakt med Ebba, tror hon heter, som var där, om vi minns rätt. Det var så länge sedan nu. Och idag så gör vi en liten... Ett litet återbesök, vill jag säga, men vi är faktiskt ofta hos min svärmor, och då får man laga så pass god mat, så vi är ändå här. Men idag så är jag här på grund av andra anledningar, och det är för att prata lite grann om saker som Ylva har upplevt och saker som har hänt under efter tiden, tror jag det har varit, som vi hade vårt avsnitt med Ylva. Så att vi ska ta ett kapp här lite grann och se vad som har hänt med Ylvas kan man säga, förmågor. Ylva, du var ju inte så ensam vi sågs. Vi sågs ju faktiskt för bara några veckor sedan. Eller några dagar sedan kanske. I helgen. I helgen var det, tror jag. Det var så fort, ja. Ja. Vi har ju pratat lite grann om att vi ska göra hela den här inspelningen. Mm. Men det har inte riktigt blivit av, för det har varit så mycket annat under de här tiderna. Precis. Mm. Du berättade ju lite om incident. Du har ju berättat två incidenter som har hänt som har varit lite intressanta. Jag tycker vi ska börja med den ena, och så gör vi ett annat klipp om den andra, så får du ha lite att folk får hålla utkik efter det andra avsnittet. Ja. Och jag tycker vi ska börja med det om barnet som okay. råkar illa ut, om det är okej. Okay. Det är helt okej, okay. Absolut. Ja, det var ju så att jag fick ett telefonsamtal, jag kommer inte ihåg exakt när det var, men det var väl i kammar, februari kanske, av en person som jag känner, och hon är trebarnsmor, och hon hade en liten fråga. Det hade hänt en allvarlig sak med hennes yngste son. Pojken hade varit iväg med pappa och farbror på en gård, de skulle jobba lite där, och pappan tog med sig då yngste sonen dit. De skulle vara där en stund och greja, och som det är med barn, han försvann. På ett ögonblick som det kan göra med barn, och pappan sprang direkt och leta, och väldigt tragiskt, pojken låg och flöt. Han låg på mage i en dag och flöt, och han fick upp pojken och fick göra återlivningsförsök, så att säga. Han fick blåsa liv i honom, vilket han då gjorde. Det blev väldigt traumatiskt förstås det här, och under tiden så ringde farbrorn till ambulans. Och sen ringde han till mamman, hon som ringde mig, och sa att du får komma hit, sa han bara, du la på luren. Kom hit. Och hon visste ju inget, som hon sa vad det handlade om, vilket var tur. Så hon stack dit, och jag tror kanske ambulansen var där, de kom, jag är inte säker, eller så kom. Och de fick ju då även återuppliva han en gång till, om jag fattade rätt, i ambulansen, för han var på väg bort igen. Och pojken mår bra idag, kan jag tala om. Allt är bra med honom. Men det blir ju väldigt traumatisk upplevelse, för särskilt för pappan, som såklart anklagar sig själv. Fast det är som med barn, det går väldigt snabbt. Det gick på någon minut, bara var han borta. Och som sagt, allting gick bra. Men frågan till mig var att han måste ju haft någon sorts änglahjälp eller någon sorts hjälp, för att det här gick bra. Och hon kunde inte riktigt släppa det, och pappa mådde väldigt, väldigt dåligt för det här tillfället, såklart. Det tog bra tag efteråt också. Och jag sa att jag får känna på detta då, och kände ju direkt att visst hade han haft hjälp av, vad det visade sig, ett par släktingar faktiskt, och änglar som har hjälpt honom, jag kommer inte ihåg exakt nu, men fick ju faktiskt hjälp för det här tillfället, så att det gick bra då. Och det var inte så mycket mer än det, och så gick det väl ett litet tag, några dagar, så jag egentligen bara så kontaktade pojken mig telepatiskt. Som en mycket vis, högt uppstigen mästare från en helt annan dimension. En plats som jag känner till, men det behöver inte ta det här, tycker jag. Jag har aldrig varit med om det faktiskt förut, och han då visade sig vara en högt uppstigen mästare som har då kommit ner till jorden för att
han har ett uppdrag på jorden och han berättade lite grann om mig och så sa han att du måste tala om det här och det här och det här för min mamma och pappa. Det är väldigt viktigt att de får den här informationen. Ja, visst, så är det ska jag göra, men så tyckte jag det kändes lite så här. Nah, jag har ju redan pratat med henne, alltså hon är lugn mamma nu och ja, hon har fått den informationen. Jag bryr mig inte om det, tänkte jag. Men han stod på sig och tjatade på mig och sa att jo, men du måste säga det här och det här. Och det handlar bland annat om att ja, föräldrar idag är väldigt upptagna och så här. Och vi barn, alltså det är som i många familjer att de känner barnen att föräldrarna är inte tillgängliga utan och de blir arga lätt så här om de är stressade föräldrar och han anklagar inte sina föräldrar för någonting utan mer att lära dem egentligen, jag skulle lära dem att ta vara på tiden och hur viktigt det är med tiden att man liksom är sans och att man mår bra och vad det är som gör att man mår bra, att man ja, slår ner på tempot kanske lite och vad är det som betyder någonting här i världen. Så han hade lite sådana saker att framföra. Ja, och jag sa igen då, jo men ska jag göra och återigen så tänkte jag, nej, alltså det blir lite för mycket, det blir lite too much, tänkte jag. Så alltså, jag tänkte, ja, nej men hon har redan fått det. Ja, men han håller på och tjatar på mig och tänkte, jo men jag får väl göra det då. Så jag skrev till henne det att namnet din son här nu har kontaktat mig telepatiskt och han har en del att framföra så när du har tid så kan du få lyssna på det om du vill. Och hon såklart hörde av sig med en gång och skrev att hur har det så fort som möjligt, jag vill gärna höra. Jag kan vilken kväll som helst i stort sett, så att efter jobbet då. Så hör jag det igenom snabbt så. Och det gick kanske 2 dagar eller någonting så han jag då och ringde upp henne igen och sa allt det här. Och hon blev väldigt faktiskt tagen av det på ett sätt och samtidigt väldigt glad. För hon sa, det stämmer ju. Det är ju så att man som småbarnsförälder, för det finns ju fler barn i familjen. Att man har ju följt upp och det är stressigt och man kanske blir irriterad. För att man ja, har följt upp och att ja, tiden rinner iväg och det är mycket som ska planeras. Och hej och vad som det är ja, i alla familjer så. Så sa hon, hur är verkligen med om detta att man kanske behöver liksom ta sig en fundera på vad betyder någonting här i livet? Vad är det som är viktigt? Och samtidigt så blev hon väldigt glad därför att det hade varit en mycket några stressiga år egentligen därför att mormor till barnet, då mamma så att säga, har varit sjuk i många år. Till och från kan jag säga. Cancer och blivit frisk och cancer och blivit frisk och cancer och blivit frisk. Så att det har varit stressigt på det viset också att man blir ja, orolig för vad som ska hända och så här. Så det här orden som han hade, han hade ju en del att framföra, det blir väldigt, väldigt fint för henne att höra och precis på något sätt i rättan tid också tyckte hon att få höra detta för det var väldigt fint budskap och dessutom så var ju pappan så förtvivlad och mådde verkligen skit rent ut sagt efter den här händelsen. Såklart, såklart. För det blir väl så som föräldrar, man anklagar sig själv och han ja, det är sånt som händer. Det var ju inte någons fel utan det är så det händer. Men pojken är återställd och de har frågat honom vad som hände så var det väl så att han hittade några stenar och han ville kasta vattnet och sen ja, låg han bara där, minns kanske inte allt. Men det var en väldigt fin historia och jag tyckte det var väldigt fint. Och han talade ju om då var han kom ifrån också. Var han kom ifrån och som sagt var det tycker jag kanske inte spelar någon roll. För det kan vara lite personligt kanske var han kom ifrån. Och en väldigt fin plats ska jag säga i alla fall. Och en uppstigen mästare är han. Och han har kommit till jorden för att glädja och påminna människor om just det. Att vara glada och leva i nuet och att ta vara på varandra och lite sådana saker. Så det var en väldigt fin och gullig historia tycker jag. Och som sagt, pojken var bra nu och mamman var jätteglad för beskedet. Och jag har inte pratat med pappan men han behövde väl också höra rätt vad jag förstår. Så att, och farbrorn hade väl sagt att han hade ju sannoliken änglavakt, det förstår vem som helst. Man behöver inte ens tro något sånt här innan utan efteråt så har man ändrat inställning till saker och ting också när sånt här, när man har upplevt en sån här sak.
Det var väldigt fint. Jag har som sagt aldrig varit med om det förut att bli kontaktad på det viset eller att jag har varit med något liknande så här. Så att, ja. När du säger en uppstigen mästare, när man har blivit en uppstigen mästare, är det väl ganska ovanligt kanske att man då väljer att komma tillbaka till jorden för en anledning, eller hur ser du på det? Ja, alltså jag vet egentligen inte riktigt helt och hållet, därför att vad han berättar för mig också, för det blev ett ganska långt samtal egentligen, han berättar mycket för mig, men han sa ju att där han lever, eller levde får man väl säga i det här fallet, så kunde han ju få välja hur länge han ville leva egentligen. Alltså, men han valde att dö, vilket vi kallar dö då, för att gå upp till jorden eller gå ner till jorden, hur vi nu ser på det, för att just göra detta som han tyckte var ett arbete som var viktigt. För vi har ju väldigt mycket låga energier på jorden, även om det håller på höjs nu. Men han ville vara med i det här arbetet, vilket man kan kalla nästan lite fredsarbetet. Så han valde att göra detta. Och jag kan faktiskt inte veta hur vanligt det är eller inte. Men så berättade han. Men det som är nu då, jag tänker på, har du pratat med mamman i efterhand och känner hon liksom, jag tänker lite grann om man får reda på att ens barn är en uppstigen mästare, har hon reagerat någonting på det? Ja, på ett sätt så, för att hon säger att han gör ju människor glada, alltså alla som har träffat honom blir alltid väldigt glada. Och man får en, de får en väldigt god känsla av honom, förstår jag, alla som träffar honom. Och jag har inte träffat honom, jag har sett honom kort och jag kan säga att jag blir helt varm i hjärtat bara jag ser en bild på pojken. Och det kan man väl bli av vilket barn som helst. För det som är något speciellt har jag känt, men jag har inte tänkt mer än så. Men hon säger ju det att alla folk har någon kommentar när de har träffat honom. Att han är... Men det han sprider som glädje, det är något väldigt stark utstrålning som man blir så glad av honom. Så det var väl ingenting som hon har kanske, alltså så får man ju kanske höra ofta som förälder kanske. Men just hon, just den pojken har kommenterat mycket så om det. Och nu är hon ju andligt intresserad mamma, så därför ringde hon ju mig också. Så det är ju, annars skulle hon kanske inte hört av sig heller, men hon kände ju att det kändes rätt, allting jag sa och sådär, tyckte hon. Så ja. Men hur vanligt det är som sagt, det är jättesvårt att veta. Det kan jag inte veta. Nej, jag vet faktiskt inte det. Vänta en sekund bara. Jag ska bara kolla och sätta fortfarande filmar. Fortsätta. Så. Det är något som inte stämmer. Jag kanske pratar lite tyst. Nej, det är det bra. Men hur är det? Alltså, vi pratade ju om uppstigen mästare. Vad är en mästare? En uppstigen mästare? Är det, har man väldigt många liv? Eller vad är det? Jag ser det som att det är en själ som har kommit väldigt långt. Alltså, kanske levt sina liv väl. Sen kan man ju komma från olika ställen och leva på olika ställen, eller vad vi kan kalla platser och sådär, men han lever i en högre dimension helt enkelt. Eftersom vi då lever ju i tredje dimensionen, eller på väg upp på fjärde och femte, en del har vi redan sigit så, men det blir för mycket man ska... Det blir ett jättelångt avsnitt om allt möjligt, men vi kan ju absolut gå in mer på det i ett annat sammanhang. Ja, och sen kan man ju, om man är intresserad av det, googla på det, för man kan ju googla på det mesta nu för tiden. Så att, men det är väldigt intressant. Men en själ som har kommit väldigt långt, så gör det som, och det här var ju verkligen en väldigt, väldigt vis själ som lever också i en mycket högre dimension än vad vi gör. Så att det kändes väldigt fint också, kände jag, att han, men att han kontaktade mig, det var ju just för att mamman hade kontaktat mig, det är ju säkert på. Han också då visste vem han skulle kunna kontakta så att hon fick det meddelandet. Men är det, tror du, att jag tänker på att pojken lever ju ändå ett vanligt liv nu. Ja, att hans högre jag kontaktar dig, han vet... Pojken vet ju inte om det överhuvudtaget. Nej, det tror inte jag heller. För vi har sagt det nu att vi ska träffas. För jag har sagt också att det har vi sagt redan innan. För när det bara är som tiden är. Att det räcker inte till och det inte blir av. För jag har ju träffat de andra barnen och flera gånger och så. Men jag har aldrig träffat den här yngste sonen någon gång.
Så att vi har sagt det, och nu efteråt har vi sagt att vi ska träffas. Det är också lite grann att, såklart vill jag träffa dem för att jag känner dem då så, men det skulle vara trevligt att se om han på något sätt skulle reagera på mig eller på någon känsla, men jag tror nästan inte det ändå. Jag tror det är något omedvetet. Jag vet faktiskt inte hur sånt fungerar. Det nej, så alltså jag har inte liksom tänkt så kanske någon gång, men det kan vara väldigt trevligt att se om det skulle bli någon reaktion eller någonting sånt. Ja, kanske man kan se om man på något sätt liksom kanske är ändå okej att vara nära dig, eller att man oftast bara kan vara lite avståndstagande. Ja, visst. Men han verkar ju social ändå eftersom folk fastnar för den så det kanske inte är annorlunda mot mig än någon annan. Men ändå kan det bli så trevligt att se om det man märker något speciellt, eller om han märker något speciellt. Det hade varit verkligen spännande att se det ju. Och är det så nu att det skulle märkas, så själv kommer vi att hålla er uppdaterade om det. Och vill man ha mer av sådana här videor, då ska man självklart prenumerera på våran YouTube-kanal. Och vi kommer komma med ännu en historia från Ylva, och vi hoppas att det kommer komma hända fler saker runt Ylva, som det förmodligen alltid gör. Så vi kan göra sådana här roliga klipp faktiskt. Så om ni tycker att det här var bra, så tumma gärna upp våra video och se till att klicka på ringklockan så att vi får notis i våra mobiler. Tack så mycket. Vi missade en liten detalj senast vi träffades idag. Och det var nämligen så att det finns en möjlighet att ta del av din kunskap och förmåga. Eller? Ja, så kan man. Och det är genom att man går in på länken nedan i våran video på patreon.com för att bli ett spöke, och då får man bidra med en viss summa pengar för att få bland annat prata med Ylva en gång i månaden, och vi kan utveckla våran podd och våran YouTube-kanal. Så att in och bidra med det ni vill, och om ni vill bidra med lite mer så får ni ta del av Ylvas förmågor. Så får ni göra det varje månad. Tackar!